Vi ska prata om trösklar i lärandet. Vad det är som gör det särskilt svårt för en del studenter att lära sig vissa saker och hur didaktisk forskning kan hjälpa oss som universitetslärare att få över studenterna de här trösklarna. Med mig har jag två forskare, Veronica Flodin och Kerstin Pettersson från institutionen för matematikämnets och naturvetenskapsämnenas didaktik. Välkomna! Tack! Vi har läst två artiklar. En artikel som heter Threshold Concepts and Undergraduate Mathematics Teaching av Sinead Breen och Anne O'Shea. Och en som heter Characterization of the Context Dependence of the Gene Concept in Research Articles som du har skrivit, Veronica. Jag tänkte att vi skulle börja prata lite grann om detta med tröskelbegrepp. Kerstin, skulle du vilja börja berätta, vad är egentligen ett tröskelbegrepp? Ett tröskelbegrepp, det är ett begrepp som är väldigt viktigt för studenternas lärande. Det är ett begrepp som oftast är svårt att lära. Det är en tröskel att ta sig över. Men när man väl har kommit över den här tröskeln så öppnar sig helt nya möjligheter. Man får inte bara förståelse för just det här begreppet utan för hela det området. Meyer och Land som införde den här benämningen, de kallar det för Threshold Concepts, den engelska benämningen. De pratar om tröskelbegrepp som en portal. Så när man väl har tagit sig över den här tröskeln så öppnar sig ny utsikt, en ny möjlighet. Studenterna får alltså nya möjligheter att förstå ett helt område. Så vad skulle kunna vara ett exempel på ett tröskelbegrepp? Jag jobbar ju inom matematikämnets didaktik och i matematik så är ett väldigt typiskt begrepp, tröskelbegrepp, det är gränsvärdesbegreppet. Det är ett begrepp som ligger till grund för hela det området matematisk analys. Och det är ett begrepp som studenterna ofta har väldigt svårt att lära. Men när de har förståelse för tröskelbegreppet gränsvärde så får de också en helt nya möjligheter att förstå hela området matematisk analys. Okej, och de här trösklarna de finns då inom alla ämnen? Ja, Meyer och Land som är ursprunget, deras första artikel är sedan 2003. De jobbade i ett stort utvecklingsprojekt i Storbritannien där man försökte utveckla undervisningen på universiteten. Och från början var det inte alls matematik man tittade på utan det var ingenjörsvetenskap, det var ekonomi, det var datavetenskap. Och de såg då när de tittade på vad som hände i studenternas lärande att det var vissa begrepp som var väldigt viktiga. De kallar dem för juveler i kursinnehållet och menar att om man fokuserar på de här begreppen så ger man studenterna större möjligheter att få en god förståelse för det område som undervisning handlar om. Oavsett om det är matematik, andra naturvetenskapliga ämnen eller om det är samhällsvetenskapliga ämnen. Inom omvårdnad vet jag att sjuksköterskeutbildningen, där har tröskelbegrepp kommit att användas väldigt mycket. Så det är, men som jag ser det så har vi i matematikundervisningen väldigt många begrepp som har den här karaktären. Och studenterna har svårigheter men också kan man tydligt se att när de väl passerar de här trösklarna så blir den begreppsliga förståelsen helt annorlunda för hela områden. Så det här är ju ett område då som vi som lärare kan fundera över vad det är för slags trösklar. Du Veronica då i den här artikeln som du har skrivit, det handlar om en lite annan problembild kring det här med lärande av begrepp. Kan du berätta om det? Ja, alltså begrepp överhuvudtaget är ju väldigt centralt i naturvetenskapen och i naturvetenskapligt lärande. Så väldigt mycket av undervisningen handlar om att studenterna ska lära sig olika former av begrepp. Och då finns det ju också olika typer av problem kring det här med att lära sig begrepp. Och min artikel fokuserar på det här med att begrepp kan ha flera olika innebörder.
Och det begrepp som jag har fokuserat på, det är just genbegreppet, och att det har flera olika innebörder i olika sammanhang, det är väl studerat, och till och med filosofer har ju försökt pinpointa någon specifik definition av genbegreppet men inte lyckats. Så det jag i den här artikeln då funderar över är, men vad är det som faktiskt gör att genbegreppet varierar i innebörder? Och har då gjort en ganska detaljerad analys av olika sammanhang där genbegreppet används. Och då kan man se att användningen är väldigt tätt knuten till den vetenskapliga kontexten och det vetenskapliga sammanhanget, där det handlar om vad är det för typ av frågor man egentligen ställer sig och vad är det då för metoder som man kan använda, till exempel utifrån vad det är för modellorganism som man använder. Så kan man ställa sig väldigt olika typer av frågor, och då blir det olika både metodologiska men också begreppsliga kontexter som faller ut ur den här situationen. Så då som lärare så betyder det att man skulle kunna tro att studenterna har liksom en slags förståelse för genbegreppet i det här fallet, medan man själv har en annan, och då blir det en slags mismatch, är det så? Ja, precis. Att just mitt ämne då, som är biologi, det består ju av subdiscipliner med rätt olika karaktär. Och studenten går ju mellan dessa olika subdiscipliner och möter alla. Men själv som lärare så befinner man sig i bara en subdisciplin. Och tänker kanske inte på att man är väldigt kontextuell när man pratar om sitt ämne. Och lägger in sin subdisciplins betydelse och sin subdisciplins sätt att prata om ett biologiskt fenomen. Och då kan det uppstå en förvirring bland studenterna som ju möter alla subdiscipliners sätt att prata om fenomen. Just det. Ja, alltså studenter har ju då det här problemet med att förstå begrepp. Och det kanske inte alltid är säkert att de identifierar det, men vi har frågat två biologistudenter faktiskt. Fabian Bergland som läser kandidatprogrammet i marinbiologi och Nora Bergfeldt som läser masterprogrammet i ekologi och biodiversitet. Vad de tycker är svårt i sitt lärande. Jag hade faktiskt mest problem när jag läste kemi, för att jag är biologistudent och tyckte att jag hade liksom en dålig erfarenhet av kemi från gymnasiet. Jag tyckte det var svårt och krångligt, så att jag gick liksom in i det med en ganska negativ inställning, tror jag. Så att jag kämpade väldigt mycket med det den terminen. Så vi hade en hel termin med kemistudier. Både grundläggande kemikurser och organkemi och biokemi. Och det var ganska utmanande. Det var det. Dels att generell förståelse, men också att kunna tillämpa matten och olika formler. Och jag som biolog tillsammans med mina kursare var väl inte... Vi kan väl använda matte, men det är inte det vi är bäst på kanske. Så det var en liten inlärningskurva där för att kunna tillämpa matematiken och kunna lösa de här problemen. Ja, vad tänker du, Veronica, om de här två studenternas utmaningar? Ja, det finns ju många olika utmaningar att möta, och en utmaning är väl kanske naturvetenskapens bygge. Att man behöver lära sig vissa saker först för att sen kunna lära sig andra saker. Och det är det de här biologistudenterna möter när de måste någonstans i början av deras utbildning lära sig kemi, ett ämne som de faktiskt inte har valt, men som används som en grund för många av de biologiska subdisciplinerna som man sen kommer att läsa. Och dels så kanske studenten inte känner sig så motiverad till att läsa kemi. Och sen kan man också, det blir ju väldigt, man ser inte direkt kopplingen till den biologi som man sen ska läsa. Och då förstår man heller inte riktigt, varför behöver jag traggla med det här? Dessutom tar de upp matematik, och det är någon slags klassisk bild av biologer, att biologer är svaga i matematik.
Vilket är någonting som vi ur undervisningsperspektiv faktiskt behöver möta, därför att det blir mer och mer matematik i biologin också. Vad säger du, Kerstin, om det? Men jag tänker på det här med att använda sin matematik i ett annat sammanhang än i just matematikstudierna. De här studenterna har ju med sig matematik från gymnasiet och forskning visar ju att studenter tenderar att, när det blir konceptuellt svårt, när begreppen blir svåra, så försöker man komma runt det genom att lära sig utantill eller lära sig procedurer. Om jag gör så här, då blir det bra. Jag vet egentligen inte varför, men om jag gör så här så blir det rätt svar. Och det är det enda som är viktigt. Då blir det väldigt svårt sen när man ska tillämpa det i en annan situation, där inte de ramarna ser riktigt likadana ut. Med en större begreppslig förståelse så skulle studenterna ha lättare att använda sina matematiska kunskaper in i ett annat ämne. Men det är också det här med kontexten, att det känns som, det kanske inte är samma beteckningar man är van vid, det är inte samma sätt att uttrycka sig som matematiklärarna har, det är inte samma ord man väljer. Så det kan finnas många sådana små hinder i den processen. Så vad ska man göra då som lärare? Alltså, hur ska man hjälpa studenterna över de här olika slags trösklarna? Så jag tänker att man gör studenterna en björntjänst genom att försöka fuska förbi de här trösklarna. Genom att ge bara receptmetoder istället för att jobba med den begreppsliga förståelsen. Det visar också forskning i samband med tröskelbegrepp att det är viktigt för det första mötet hur det hanteras och att man verkligen tar sig an den här tröskeln. För risken är annars att det blir någon slags utantilkunskap som man inte kan bygga vidare på. Jag tror också att det är väldigt viktigt att man som lärare försöker fundera på hur kan de här studenterna förstå det här? Hur tänker de runt det här? För många sådana här tröskelbegrepp, de har också den egenskapen att när man väl har passerat tröskeln så är det väldigt svårt att komma ihåg och se hur man uppfattade begreppet innan man passerade tröskeln. Man pratar om att begreppen är irreversibla och det är bra att man inte glömmer bort. Men som lärare så måste man då faktiskt aktivt tänka på hur kan studenter förstå det här begreppet innan de har passerat tröskeln. Och att det är en viktig del, att lyssna på sina studenter och fundera på hur de tänker. Så skulle det då vara smart att som lärare, om man är en erfaren och som lärare som har jobbat länge i fältet, att ha mycket kontakt med studenter som precis har lärt sig eller precis förstått till exempel, för att bättre ta reda på liksom, hur ser just den här övergången ut? Ja, eller till och med prata med dem som inte har förstått. Hur tänker du om det här? Vad är det egentligen som är det svåra? Jag tänkte vi skulle lyssna igen på Fabian och Nora här och höra vad det är de tycker har hjälpt dem över trösklar. Det var nog framförallt att jobba med det, alltså praktiskt. Speciellt de här räkneuppgifterna, att man mer eller mindre tragglar in det. Men också att man kanske jobbade i grupp och hjälpte varandra tillsammans med mina kurskamrater. Det var nog ganska hjälpsamt också, ska jag säga. Att lösa problemen tillsammans, tror jag. Och även också att återberätta för sina kurskamrater som kanske inte heller förstod riktigt. Men så kunde man liksom hjälpa varandra. Och, Ja, jag tror att det hade ganska mycket att göra med lärarna. Att den första läraren vi hade var ganska humoristisk och kunde skämta ganska mycket. Och då kände i alla fall jag att jag blev mer avslappnad och kände att det kändes mer positivt att gå på föreläsningarna och gå till labbet. Och sen tror jag att när vi väl var i labbet
så var de kursassistenter vi hade också ganska avslappnade. Och så tog det bort den här osäkerheten hos mig genom att de kunde visa saker på på ett avslappnat sätt och kunde säga så här, men det här är viktigt, men det där är lite mindre viktigt. Och få ta bort det här allvaret som jag kände och få se det lite mer som ett experiment än som en regelbok. Ja, Veronica, du pratade lite tidigare här om just det här med svårigheten att gå, när man har en särskild inställning och tänker att man ska lära sig någonting och så är det någonting annat. Det låter lite här som Nora tycker att det är svårt med kemin bland annat för att hon hade erfarenheter som inte var så positiva kring. Ja, där handlar det ju om att förstå att studenter kan ha den här typen av problem och känna stor osäkerhet, att man behöver stötta studenterna i att det här går och det här, du kommer klara av det här. Men jag tänker också som ett komplement till att förstå studenternas problem också fundera över sin egen förståelse. Och att som lärare också veta vad kommer studenterna ifrån och vart är de på väg. Att man faktiskt pratar med kollegor om vad undervisar du om och på vilket sätt och hur tar du upp det här. Och att gärna prata med kollegor som kommer från andra fält men som undervisar i samma utbildning. För att få syn på lite grann vad är studenterna med om och vad blir då centralt i min undervisning? Vad är det jag behöver hjälpa studenterna med att få syn på? Ja, den här studenten, senaste exemplet, behöver ju få syn på att kemi är inte så farligt. Det kanske är en sak man behöver få syn på, men det kan ju också man behöver kanske få syn på, den andra studenten nämnde urskiljning. Vad är det som är viktigt och vad är det som egentligen är centralt? För att inom naturvetenskapen så har vi en tendens att undervisa lite grann utifrån vetenskapens utveckling. Att man följer vetenskapens utveckling när att det blir en mall för hur man ska undervisa naturvetenskap. Och där kan man ställa sig frågan, är det ett rimligt tillvägagångssätt? Därför att det blir då väldigt mycket som studenterna måste ta sig an. Och man måste ta sig an till exempel Mendels genetik och de begrepp som hör till Mendels genetik som kanske används idag i väldigt speciella sammanhang och med väldigt speciella modellorganismer. Och då är frågan, ska man ägna så mycket tid åt det då? Eller är det kanske någonting annat som faktiskt är centralt idag i undervisningen? Ja, det betyder ju också att i takt med att forskningen utvecklas och vi lär oss mer saker så blir hela tiden det mer och mer som läggs till i utbildningarna. Vilket då innebär att krävs det idag att man kan allting som man kunde för 20 och 30 år sedan. Plus det som vi har lärt oss de senaste 20-30 åren. Det är kanske orimligt. Det är det. Vad tänker du, Kerstin? Jag tänker på det här som en av studenterna sa här om att prata med varandra. Att när man berättar för varandra så lär man sig. Och jag tänker också att det finns många studenter som tror att de är ensamma om att ha svårigheter. Trots att vi som lärare oftast vet att nästan alla studenter har problem med det här, så tror studenterna att det är bara de som tycker det är svårt. Och att i sin undervisning lägga in den typen av aktiviteter som innebär att studenterna behöver prata med varandra. Så att de får syn på att de inte är själva om det här och också kan få någon känsla av att det här är någonting som vi kommer att komma över. Tillsammans kommer vi över det här och tillsammans kommer vi att lära oss. Ja, tack så jättemycket. För att sammanfatta vad vi har pratat om nu så har vi pratat om trösklar i lärandet och hur vi som universitetslärare kan organisera vår undervisning kring det som är svårt för studenter och möjliggöra för dem att lära av varandra, men också att fokusera på de här svårigheterna särskilt, de begrepp som de behöver för att komma vidare i sitt lärande. Tack så mycket för att ni kom. Tack ska du ha.